33 kvinnor har fått livmodern bortopererad i onödan. Enligt Akademiska sjukhuset här i Uppsala så handlar det om kvinnor som felaktigt fått diagnosen EIN, vilket är ett förstadie till livmodercancer. De här kvinnorna har alltså blivit rekommenderade att operera bort livmodern, men nu har de blivit kontaktade av sjukhuset som säger att operationen var inte motiverad. Enligt verksamhetschefen så har det här kunnat hända på grund av att patologer systematiskt gjort felaktiga bedömningar. Jag känner ett stort ansvar, både mot patienterna som har drabbats, det är fruktansvärt. Men utifrån den diagnos som man hade i början, då hade vi inget annat. Vi hade inte kunnat låta de här kvinnorna avvakta och vänta i flera månader bara för att se. Kan ni garantera att det inte finns fler där ute som har fått vård här på Akademiska sjukhuset, fått sin livmoder bortopererad men på felaktiga grunder? Vi har granskat de här fallen och det som är också att man får, frågan har också kommit, kan det ha funnits året innan? Och då är det så att då kommer vi att göra lite slumpmässiga prover på det. Risken är förstås att det alltid, den risken att det alltid, den finns alltid där och det är därför som man måste vara liksom vaken hela tiden. Men vi gör vårt allra bästa för att det här inte ska hända igen.